Efter en lång och spänd väntan så stod det till slut klart att Elva Landrias karisma var först över mål, det såg vi. Vet du vad domarna tittade på? Ja, men jag vet inte om det var 900 kvar när jag bytte spår, om det är det de kollar på. Det är svårt för mig att säga. Jag vill inte kommentera det. Men kan inte bli diskad 900 kvar, eller kan man det? Nej, det var det jag var lite konfunderad över också, men ja, som sagt, det är svårt för mig att kommentera. Då var det skönt att de ropade ut nummer 11, Alanda Skarisman, som vinnare. Ja, jag tyckte väl inte det var något större problem, så att jag var väl rätt så lugn. Vi tar det från början då. Du började femte invändet någonstans. Ja, precis. Det var ju 2-6 bra hästar och vi tänkte köra lite invändiga. Hon har haft lite hårda lopp i hårda sällskap och har inte räckt till. Så det är väl lite grann den här melodi som krävs för att vi ska kunna vinna loppen. För det är väl hennes främsta egenskap, att hon kan ju verkligen röra på benen. Ja, men hon är ju duktig att gå fort till slut och det är ju tacksamt. Och då vinner V75, det är alltid lite extra. Ja, det är ju skoj och det är ju också fina pengar. Det är ju fina pengar även om man inte är först i mål, men det är ju alltid roligt att vara först. Hur tycker du det här året har varit? Ja, jag hade ju en otroligt fin första halva på året och sen fick jag lite infektioner i stallet och hade problem att bli av med det helt enkelt. Och sen har jag själv haft lite problem med någon ryggen och en axel och sådär, så att jag har väl inte haft toppform jag heller på slutet, men det känns som både jag och hästar är fräscha igen nu. Då blir det sköna mil i bilen hem när man vänder hemåt med en seger. Ja, precis. Vi har ju in i nästa lopp. Vi får se om min sambo kan sätta dit han också. Det var nummer 9. Nu glömde jag bort namnet. Ja, han heter Chipdealer. Så var det. Lycka till med det. Tack så mycket. Stort grattis, Truls Andersson. Innan du vill lämna dig, Truls, så kan du signera en polotröja.